y'all need. Go with me, huh? Yo, speak your anxious room. Visst är jag detta nu. Jag har hiss ner där, men jag vill inte ha Jag vill ha tool chest room här. För främst ska jag hitta i allt skit här. Jag behöver verkligen ha chest room. Jag vill ha skor. Den där oreda här. Yeah.
stänga hela här. Ja. Här kanske det blir stiga man sätter som så. Oh, my God.
Don't have a good